Mitt namn är Sebastian Baron. Jag är 21 år och kommer från Hofors. Snedställda hjul, täckta ekrar, uppkast mellan en kille och en tjej. Sebastian fångar bollen. Jag kommer ihåg första passet jag gjorde med av Rusos rugby. Och jag var väldigt spänd och väldigt exalterad. Efter första passet tänkte jag, men gud vad kul det var. Det roligaste med Rusos rugby är kontakten med alla spelare. Alltså farten och att krocka. Idrott och rörelse, alltså det är mitt liv. Ja, det är jätteviktigt att kunna komma runt och ja, röra sig, träffa folk. Ja, man mår bra utav det. För er som inte har testat till exempel Rusos rugby eller vad som helst, så skulle jag säga, gå ut och bara gör det. Det kan bli jättebra, det kan gå åt skogen, men det viktiga är att testa. Och parasport är unikt och det finns saker som man bara kan känna genom att utföra ja, parasport. Texten Parami i stora bokstäver snurrar in över bilden. Detta var en film av Parasport Sverige.